today is a special day because today we are going to New York. Super excited. And we're going to go to New York and be there for 4 days. And it's going to be amazing. Having a great time. So now let's go to Denmark and go to the airport and heading to USA. En ny dag i New York här i dag och det regnar något kopia så mycket ute. Så jag får inte våga ta alla som är på Grand Central Station och innehåller på The Library. Det är så sjukt häftigt här inne och det är synd att det regnar just idag men det ska tro bli bättre väder i morgon. Hoppas att det blir lite mer vloggande idag. Nu är klockan ungefär 9 på morgonen. Vi är redan ute på stan. Och nu ska vi gå och käka frukost. Och jag är väldigt hungrig. Så jag ska bli gott. Adamat! Så har vi tagit oss ut till det här gamla järnvägsspåret som finns här bakom mig. Där. Och vi tog tunnelbana hit. Och det var en upplevelse att göra det. Ska vi inte sitta?
Så man kan åka till Philadelphia, man kan åka till Washington DC, massa spontana grejer. Till avsnittet och går runt och kollar i affärer och jag har hittat två tröjor. Så det är bra och nu snart så väntar ännu mer shopping och ännu bättre affärer. Sista dagen i New York. Så här, vi åker hem idag. Kolla utsikten. Central Park. Nu idag så har vi varit uppe ganska så tidigt. Vid 8 ungefär. Och vi var ute i Central Park och sprang där. Kollade lite. Så det var där. Det var trevligt. Det är lite varmare idag faktiskt än vad det var igår. Så vi ska gå ut och käka brunch. Först ska vi käka ut från hotellet. Klockan är 11. Så vi har ändå gjort en del idag. Igår var vi på shoppingen och jag filmade inte så mycket när vi kom tillbaka. För vi i princip bara kom tillbaka till hotellet, tog lite drinkar och sen gick vi ut och käkade middag. Det var väldigt, väldigt trevligt, väldigt gott. Jag har chicken wings. Så nu blir det då ut och kolla lite i New York en sista gång och sen åka till flygplatsen och flyga hem till Sverige.